Sebastian Olsson, ett av TFFs nyförvärv inför 2018. Hur trivs du i Trelleborg så här långt? Det känns bra. Jag och min sambo har kommit in i det bra. Vi flyttade ner i mellandagarna, så vi har haft lite tid innan träningen drog igång. Så att, nej, men det känns bra. Hur känns det att komma så här långt söderut? Nej, men det är väl alltid spännande att komma till ett nytt lag. Och så här långt hemifrån har man inte varit förut, så vi får se hur det går. Men nej, det ska inte vara några problem. Så det blir nog bra. Och ditt intryck av din nya klubb och dina nya lagkamrater då? Nej, men det känns som en bra grupp. Nu har man inte känt dem så länge, som man har inte lärt känna någon på djupet så direkt än. Men nej, det känns som att man kommer trivas här. Så det, Hur blir man mottagen när man kommer till en ny klubb på det här sättet? Nej, men det är klart man blir bra mottagen. Så har det varit i alla klubbar jag har varit i. Så det har varit jättebra. Hur skiljer sig TFF, tycker du, från de andra klubbarna du har varit i? Just när det gäller de första intrycken så här. Nej, men det är väl ganska liknande egentligen, tycker jag. Jag tycker ofta det är så att bra jargong och så när det gäller välkomnande och så. Så det skiljer inte så mycket egentligen, utan det har varit väldigt bra. Och du står lite vid sidan idag och har kört lite egen träning. Vad är det som spökar för dig? Det är en liten överbelastning i höften, magen. Där. Så jag är väl van med det nu. Det brukar vara det varje försäsong. Så att så är det. Prognosen för detta då? Förlåt? Prognosen för detta, när tror du att du är tillbaka till träna? Förhoppningsvis så ska jag väl vara med nästa vecka och köra igen. Så att det blir en kort period i gymmet. Du har hunnit köra två träningar här. Vad tycker du om nivån där ute och hur har det känts för egen del? Men det har väl varit en bra nivå, tycker jag. Det är väl alltid lite när man drar igång igen att det är väl lite sega kroppar och sådär. Och det känner jag väl inte minst själv när man har borta från fotbollen sen serien tog slut i november. Så är det lite ovant nu, men det kommer man ju komma in i, så det kommer bara bli bättre. Men du, vad kommer du tillföra på TFFs mittfält? Lite lugn, tror jag. Jag är väl en hyfsad passningsspelare, tror jag. Ger väl bollen till dem som ska vara kreativa där framme. Ja, det är väl det. Hur inspirerad är du att spela allsvensk fotboll? Nej, jag är jätteinspirerad. Förra sessionen i Allsvenskan var ju inte det har varit inte så mycket spel till det, så förhoppningsvis så kan jag ta igen det nu. Men du hade rätt tuff konkurrens där på Häckens mittfält. Ja, gud ja. Jag tyckte väl nästan att de hade det bland det bästa mittfältet i serien då, så att det var ju tufft att slå sig in. Många bra mittfältare. Snart dags för träningsmatch och cupmatch också. Hur ser du framåt på det som komma skall? Nej, det ska bli jävligt kul att dra igång. Det är kul att matcherna drar igång så tidigt och även tävlingsmatcherna, så att det ser jag fram emot mycket.